Hob. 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 Vägg. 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 Bränna. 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 Kontrollera. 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 Allvarlig. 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 Tjuv. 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 Cykel. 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 Teknologi. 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 Låna. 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 Skillnad. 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 Hav. Hav. Vägg. Vägg. Bränna. Bränna. Kontrollera. Kontrollera. Allvarlig. Allvarlig. Tjuv. Tjuv. Cykel. Cykel. Teknologi. Teknologi. Låna. Låna. Skillnad. Skillnad. Skog. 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 Flygplan. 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 Hoppa. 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 Hemsida. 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 Hemsida.
Kontanter. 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 Återförening. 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 En. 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 Kläcka. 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 Inuti. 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 Ensam. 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 Skog. Skog. Flygplan. Flygplan. Hoppa. Hoppa. Hemsida. Hemsida. Kontanter. Kontanter. Återförening. Återförening. En. En. Kläcka. Kläcka. Inuti. Inuti. Ensam. Ensam. Diamant. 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 Trafik. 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 Medlem. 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 Producera. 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 Göra. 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 Skatt. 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 Tillåta. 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 Ingenstans. Ingenstans. Ingenstans.
Ingenstans. Norr. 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 Spegel. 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 Diamant. Diamant. Trafik. Trafik. Medlem. Medlem. Producera. Producera. Göra. Göra. Skatt. Skatt. Tillåta. Tillåta. Ingenstans. Ingenstans. Norr. Norr. Spegel. Spegel. Upptäck. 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 Utomlands. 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 Andas. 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 Förvänta. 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 Verka. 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 Tung. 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 Jord. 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 Skäla. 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 Ful. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Upptäck. Upptäck. Utomlands. Utomlands. Andas. Andas.
Förvänta. Förvänta. Verka. Verka. Tung. Tung. Jord. Jord. Skäla. Skäla. Ful. Ful. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Folkmassan. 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 Källa. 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 Mot. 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 Flygbolag. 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 Stilig. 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 Välja. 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 Förklara. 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 Hjärta. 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 Häst. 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 Här. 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 Folkmassan. Folkmassan. Källa. Källa. Mot. Mot. Flygbolag. Flygbolag. Stilig. Stilig. Välja. Välja. Förklara. Förklara. Hjärta. Hjärta. Häst. Häst. Här. Här. Traditionell.
Traditionell. Traditionell. Traditionell. Fortfarande. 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 Is. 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 Redan. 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 Räkna. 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 Breven. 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 Procent. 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 Teater. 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 Strejk. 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 Verkligt. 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 Traditionell. Traditionell. Fortfarande. Fortfarande. Is. Is. Redan. Redan. Räkna. Räkna. Breven. Breven. Procent. Procent. Teater. Teater. Strejk. Strejk. Verkligt. Verkligt. Fras. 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 Beta. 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 Artikel. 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 Faktum. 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 Faktum.
Stiga. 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 Ledare. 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 Gräv. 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 Sänka. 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 Glas. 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 Ansträngning. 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 Fras. Fras. Beta. Beta. Artikel. Artikel. Faktum. Faktum. Stiga. Stiga. Ledare. Ledare. Gräv. Gräv. Sänka. Sänka. Glas. Glas. Ansträngning. Ansträngning. På. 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 Istället. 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 Få ett utbrott. Få ett utbrott. Få ett utbrott. Få ett utbrott. Behandla. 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 Objekt. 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 Mynt. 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 Gång. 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 Nedan. Nedan. Nedan.
Nedan. Betygsätta. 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 Lugna. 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 På. På. Istället. Istället. Få ett utbrott. Få ett utbrott. Behandla. Behandla. Objekt. Objekt. Mynt. Mynt. Gång. Gång. Nedan. Nedan. Betygsätta. Betygsätta. Lugna. Lugna. Kraft. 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 Oberoende. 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 Se. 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 Öslig. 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 Tro. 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 Kapten. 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 Enkel. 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 Nivå. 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 Dyr. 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 Kraft. Kraft. Oberoende. Oberoende. Se. Se.
Öslig. Öslig. Tro. Tro. Kapten. Kapten. Enkel. Enkel. Nivå. Nivå. Dyr. Dyr. Telefon. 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 Minus. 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 Hjärna. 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 Ärliga. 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 Separat. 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 Fiktion. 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 Bibliotek. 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 Stilla. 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 Kör. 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 Krig. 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 Telefon. Telefon. Minus. Minus. Hjärna. Hjärna. Ärliga. Ärliga. Separat. Separat. Fiktion. Fiktion. Bibliotek. Bibliotek. Stilla. Stilla. Kör. Kör. Krig. Krig. Sten.
Sten. Sten. Sten. Erövra. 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 Gardin. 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 Gåva. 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 Lura. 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 Fläkt. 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 Herre. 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 Trä. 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 Riktning. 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 Långt. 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 Sten. Sten. Erövra. Erövra. Gardin. Gardin. Gåva. Gåva. Lura. Lura. Fläkt. Fläkt. Herre. Herre. Trä. Trä. Riktning. Riktning. Långt. Långt. Skäl. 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 Tal. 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 Mänsklig. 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 Borgmästare. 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 Borgmästare.
Klocka. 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 Öka. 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 Språk. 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 Skydda. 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 Vikort. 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 Bunden. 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 Själ. Själ. Tal. Tal. Mänsklig. Mänsklig. Borgmästare. Borgmästare. Klocka. Klocka. Öka. Öka. Språk. Språk. Skydda. Skydda. Vikort. Vikort. Bunden. Bunden. Tävling. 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 Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Tur. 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 Sydlig. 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 Bland. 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 Kyckling. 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 Får. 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 Drift. Drift. Drift.
Drift. Tillväxt. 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 Tjut. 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 Tävling. Tävling. Tappar bort. Tappar bort. Tur. Tur. Sydlig. Sydlig. Bland. Bland. Kyckling. Kyckling. Får. Får. Drift. Drift. Tillväxt. Tillväxt. Tjut. Tjut. Inse. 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 Skamsen. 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 Framtida. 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 Temperatur. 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 Verklig. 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 Rött. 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 Känguru. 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 Åsikt. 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 Berättelse. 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 Tystnad. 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 Inse. Inse. Skamsen. Skamsen. Framtida. Framtida.
Temperatur. Temperatur. Verklig. Verklig. Rutt. Rutt. Känguru. Känguru. Åsikt. Åsikt. Berättelse. Berättelse. Tystnad. Tystnad. Tryck. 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 Mysterium. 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 Styrelse. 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 Badrum. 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 Fortsätta. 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 Stil. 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 Jordbävning. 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 Västra. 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 Upprörd. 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 Trött. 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 Tryck. Tryck. Mysterium. Mysterium. Styrelse. Styrelse. Badrum. Badrum. Fortsätta. Fortsätta. Stil. Stil. Jordbävning. Jordbävning. Västra. Västra. Upprörd. Upprörd. Trött. Trött. Olycka.
Olycka. Olycka. Olycka. Älskad. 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 Erfarenhet. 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 Kommunikation. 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 Nationell. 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 Vinna. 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 Få. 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 Uppskatta. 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 Middag. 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 Synd. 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 Olycka. Olycka. Älskad. Älskad. Erfarenhet. Erfarenhet. Kommunikation. Kommunikation. Nationell. Nationell. Vinna. Vinna. Få. Få. Uppskatta. Uppskatta. Middag. Middag. Synd. Synd. Byggare. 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 Oskar. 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 Advokat. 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 Ankunge. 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 Ankunge.
Välgörenhet. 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 Gemenskap. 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 Århundrade. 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 Behaglig. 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 Korsa. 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 Batteri. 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 Byggare. Byggare. Oskar. Oskar. Advokat. Advokat. Ankunge. Ankunge. Välgörenhet. Välgörenhet. Gemenskap. Gemenskap. Århundrade. Århundrade. Behaglig. Behaglig. Korsa. Korsa. Batteri. Batteri. Ägare. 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 Sinne. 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 Penna. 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 Svan. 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 Föreslå. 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 Halv. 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 Försvinna. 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 Ärlighet. Ärlighet. Ärlighet.
Ärlighet. Anka. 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 Typ. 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 Ägare. Ägare. Sinne. Sinne. Penna. Penna. Svan. Svan. Föreslå. Föreslå. Halv. Halv. Försvinna. Försvinna. Ärlighet. Ärlighet. Anka. Anka. Typ. Typ. Hotell. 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 Moln. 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 Pool. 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 Förhindra. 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 Resultat. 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 Liknande. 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 Klassisk. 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 Miljon. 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 Dyka. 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 Hjälm. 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 Hotell. Hotell. Moln. Moln. Pool. Pool.
Förhindra. Förhindra. Resultat. Resultat. Liknande. Liknande. Klassisk. Klassisk. Miljon. Miljon. Dyka. Dyka. Hjälm. Hjälm. Grå. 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 Enkel. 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 Serier. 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 Baka. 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 Silver. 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 Flyg. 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 Kort. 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 Spöke. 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 Ljus. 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 Tidskrift. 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 Grå. Grå. Enkel. Enkel. Serier. Serier. Baka. Baka. Silver. Silver. Flyg. Flyg. Kort. Kort. Spöke. Spöke. Ljus. Ljus. Tidskrift. Tidskrift. Snabb.
Snabb. Snabb. Snabb. Särskild. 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 Domstol. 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 Bli. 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 Experimentera. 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 Värdefulla. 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 Önskar. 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 Tak. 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 Katastrof. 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 Måla. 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 Snabb. Snabb. Särskild. Särskild. Domstol. Domstol. Bli. Bli. Experimentera. Experimentera. Värdefulla. Värdefulla. Önskar. Önskar. Tak. Tak. Katastrof. Katastrof. Måla. Måla. Fästa. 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 Hälsa. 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 Någonsin. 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 Titel. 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 Titel.
Vänskap. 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 Röst. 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 Regelbunden. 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 Visdom. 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 Café. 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 Återanvändning. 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 Fästa. Fästa. Hälsa. Hälsa. Någonsin. Någonsin. Titel. Titel. Vänskap. Vänskap. Röst. Röst. Regelbunden. Regelbunden. Visdom. Visdom. Café. Café. Återanvändning. Återanvändning. Slutet. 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 Kejsare. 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 Misslyckas. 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 Bred. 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 Plötslig. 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 Blåsa. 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 Avvika. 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 Kurs. Kurs. Kurs.
Kurs. Bördig. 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 Vetenskaplig. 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 Slutet. Slutet. Kejsare. Kejsare. Misslyckas. Misslyckas. Bred. Bred. Plötslig. Plötslig. Blåsa. Blåsa. Avvika. Avvika. Kurs. Kurs. Bördig. Bördig. Vetenskaplig. Vetenskaplig. Hela. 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 Snabbt. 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 Kedja. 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 Fylla. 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 Kvaksalvare. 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 Handikappade. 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 Leda. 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 Flagga. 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 Sittplats. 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 Kultur. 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 Hela. Hela. Snabbt. Snabbt. Kedja. Kedja.
Fylla. Fylla. Kvaksalvare. Kvaksalvare. Handikappade. Handikappade. Leda. Leda. Flagga. Flagga. Sittplats. Sittplats. Kultur. Kultur. Anta. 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 Därför. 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 Nervös. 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 Allmän. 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 Trumma. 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 Regn. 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 Inbjudan. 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 Skräp. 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 Någonstans. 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 Fuska. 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 Anta. Anta. Därför. Därför. Nervös. Nervös. Allmän. Allmän. Trumma. Trumma. Regn. Regn. Inbjudan. Inbjudan. Skräp. Skräp. Någonstans. Någonstans. Fuska. Fuska. Dal.
Dal. Dal. Dal. Imponerande. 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 Östra. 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 Säkert. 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 Effekt. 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 Problem. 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 Girig. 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 Komplett. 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 Utlänning. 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 Tillföljd av. Tillföljd av. Tillföljd av. Tillföljd av. Dal. Dal. Imponerande. Imponerande. Östra. Östra. Säkert. Säkert. Effekt. Effekt. Problem. Problem. Girig. Girig. Komplett. Komplett. Utlänning. Utlänning. Tillföljd av. Tillföljd av. Kalender. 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 Varken. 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 Utnämning. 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 Klok. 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 Klok.
Utbyta. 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 Frihet. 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 Område. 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 B. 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 Fotboll. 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 Gräs. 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 Kalender. Kalender. Varken. Varken. Utnämning. Utnämning. Klok. Klok. Utbyta. Utbyta. Frihet. Frihet. Område. Område. B. B. Fotboll. Fotboll. Gräs. Gräs. Komisk. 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 Begrava. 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 Fett. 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 Börja. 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 Våt. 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 Vård. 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 Flygplats. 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 Klimat. Klimat. Klimat.
Klimat. Värld. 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 Eftersom. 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 Komisk. Komisk. Begrava. Begrava. Fett. Fett. Börja. Börja. Våt. Våt. Vård. Vård. Flygplats. Flygplats. Klimat. Klimat. Värld. Värld. Eftersom. Eftersom. Svår. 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 Undra. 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 Ge råd. Ge råd. Ge råd. Ge råd. Låg. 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 Återvinna. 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 Verktyg. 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 Utföra. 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 Lögn. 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 Staty. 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 Glad. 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 Svår. Svår. Undra. Undra. Ge råd. Ge råd.
Låg. Låg. Återvinna. Återvinna. Verktyg. Verktyg. Utföra. Utföra. Lögn. Lögn. Staty. Staty. Glad. Glad. Maskin. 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 Rapportera. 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 Plånbok. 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 Kust. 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 Musiker. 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 Distans. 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 Semester. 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 Skörda. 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 Duktig. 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 Vägra. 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 Maskin. Maskin. Rapportera. Rapportera. Plånbok. Plånbok. Kust. Kust. Musiker. Musiker. Distans. Distans. Semester. Semester. Skörda. Skörda. Duktig. Duktig. Vägra. Vägra. Smälta.
Smälta. Smälta. Smälta. Ton. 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 Yttre. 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 Bedöma. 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 Rörelse. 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 Ont. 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 Materia. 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 Nuvarande. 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 Mening. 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 Tryck. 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 Smälta. Smälta. Ton. Ton. Yttre. Yttre. Bedöma. Bedöma. Rörelse. Rörelse. Ont. Ont. Materia. Materia. Nuvarande. Nuvarande. Mening. Mening. Tryck. Tryck. Fart. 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 Fel. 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 Besluta. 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 Organisation. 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 Organisation.
Vinge. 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 Färsk. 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 Bita. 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 Port. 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 Bageri. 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 Bärbar. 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 Fart. Fart. Fel. Fel. Besluta. Besluta. Organisation. Organisation. Vinge. Vinge. Färsk. Färsk. Bita. Bita. Port. Port. Bageri. Bageri. Bärbar. Bärbar. Tegel. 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 Kuvert. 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 Kontor. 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 Aveny. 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 Bälte. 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 Ändamål. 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 Fördröjning. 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 Förorena. Förorena. Förorena.
Förorena. Betala. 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 Perfekt. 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 Tegel. Tegel. Kuvert. Kuvert. Kontor. Kontor. Aveny. Aveny. Bälte. Bälte. Ändamål. Ändamål. Fördröjning. Fördröjning. Förorena. Förorena. Betala. Betala. Perfekt. Perfekt. Känsla. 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 Orsak. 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 Håll. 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 Kryddad. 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 Energi. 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 Medel. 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 Huvudstaden. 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 Svartsjuka. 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 Sjunka. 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 Längs. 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 Känsla. Känsla. Orsak. Orsak. Håll. Håll.
Kryddad. Kryddad. Energi. Energi. Medel. Medel. Huvudstaden. Huvudstaden. Svartsjuka. Svartsjuka. Sjunka. Sjunka. Längs. Längs. Gammal. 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 Sovande. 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 Fasten. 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 Översvämning. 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 Tränare. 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 Knappast. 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 Fyra. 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 Rad. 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 Långsam. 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 Pistol. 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 Gammal. Gammal. Sovande. Sovande. Fasten. Fasten. Översvämning. Översvämning. Tränare. Tränare. Knappast. Knappast. Fyra. Fyra. Rad. Rad. Långsam. Långsam. Pistol. Pistol. Kaka.
Kaka. Kaka. Kaka. Smutsig. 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 Instruktör. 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 Vind. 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 Mäta. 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 Antingen. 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 Förutom. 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 Medan. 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 Snarare. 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 Borsta. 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 Kaka. Kaka. Smutsig. Smutsig. Instruktör. Instruktör. Vind. Vind. Mäta. Mäta. Antingen. Antingen. Förutom. Förutom. Medan. Medan. Snarare. Snarare. Borsta. Borsta. Klasskompis. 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 Förstöra. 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 Otrolig. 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 Fängelse. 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 Fängelse.
Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Arm. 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 Tåg. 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 Båt. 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 Beställnings. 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 Eftersläpning. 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 Klasskompis. Klasskompis. Förstöra. Förstöra. Otrolig. Otrolig. Fängelse. Fängelse. Bortsett från. Bortsett från. Arm. Arm. Tåg. Tåg. Båt. Båt. Beställnings. Beställnings. Eftersläpning. Eftersläpning. Förlåta. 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 Dirigent. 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 Gud. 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 Slå. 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 Enorm. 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 Fjärdedel. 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 Spara. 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 Bana. Bana. Bana.
Bana. Skämma bort. Skämma bort. Skämma bort. Skämma bort. Landa. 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 Förlåta. Förlåta. Dirigent. Dirigent. Gud. Gud. Slå. Slå. Enorm. Enorm. Fjärdedel. Fjärdedel. Spara. Spara. Bana. Bana. Skämma bort. Skämma bort. Landa. Landa.